har köpt en rolig grej. Sån här kula då. Man kan göra en egen julkula. Så jag hade tänkt att jag skulle göra någonting. Det är bara att jag kommer inte på någonting. Har ni några idéer på vad som kan vara i julkulan, så får ni bara skicka in. Det, så kan vi lösa det. Det är en rolig idé. Driving home to Christmas.